Gud bryr sig inte om oss. Nej! Lilla Ingrid. Hur är det? Jag är här. Det är så mörkt. Ljuset är tänt. Ska jag flytta det närmare? Vill du det? De ser inte blommorna i mörkret. De kommer att trampa sönder blommorna. Trampa sönder! Ingrid, är du vaken? Kan du höra mig? Ingrid, det är Axel. Hör du mig? Jag måste få träffa dig. Jag står inte ut med det här längre. Jag måste tala med din far. Det ska du få. Kom in bara. Dörren är öppen. Kom in du. Du ska få tala med mig. Men först ska jag bli ljus. Så jag kan se dig syna. Var är Ingrid? Hur är det med henne? Alltså. Det är strykan som vill tala med mig. Välkommen till gods då. Du grunnar visst på att bli måg här i gården, va? Så kär gäst, får inte ha bråttom. Du är välkommen hit, har jag sagt. Vi ska talas vid lite, du och jag. Jag har väntat på det länge. Drömde om Axel igen i natt. Han tyckte han kom och knackade på fönstret och ville bli insläppt. En dröm är så mycket som aldrig slår in. Men det var tredje gången på en vecka som han kom för mig. Så det måste ju ha någonting att betyda. Jag hörde om han igår. Du har inte sagt ett ord till mig. Det var ett par glasarbetare som hade sett en ung kar på vägen som liknade våran Axel. Han stack in i skogen så snart han fick se folk, sa de. Då är han nog här i trakten ändå. Det är inte säkert att det är han. Varför kommer han inte hem i så fall? Om han nu är här. Inte vill jag göra något illa.
Han kan inte veta vilket du vill. Och det är inte bara hans skull att han går så där. Han kanske trivs med att han alltid haft håg att driva omkring. Inte våran Axel. Vad ropar Jon för? Nu ska du få se att det är han som kommer. Far! Husbron vill tala med Rasken. Han vill att korpralen ska följa med mig nu, Ten, med samma. Jag löper icke kring på Oskars kommando. Vill han med något får han komma hit själv. Ja, han bad att Rasken ska vara så snäll och komma ändå. Vad vill han då? Ja, jag vet inte. Han sa bara att jag skulle vara enträgen och inte åka förrän jag hade korpralen med, sa husbon. Tycker du, Ida? Så jag åker. Jag råder där varken te eller frå. Men vore jag som du skulle åka med. Då gör jag väl det då. Jon! Spring efter hatt och rock. Raska dig! Styra ditt sinne bara. Vill Oskar räcka dig handen så förhärda dig inte. Jag kunde räcka honom min hand först. Om jag bara visste han tog den. Vet du vad det kan vara frågan om? Nej. Men i morse så väckte han oss flera timmar tidigare än vanligt. Och så sa han till drängen och spänna för båda fjädervagnarna. Och jag skulle skynda mig och hämta han här. Och drängen skulle åka ett annat ärende. Det var märkligt. Vad skulle han köra, tro? Ja, det fick vi inte veta. Men drängen fick fasligt bråttom, så det var nog viktigt. Har ingen av er fått komma in i köket på hela morgon? Sa du det? Ja, det var som han hade blivit rent vurmig. Men han hade suttit uppe flera nätter och vakat hos Ingrid. Så det var väl för henne. Hur är det med, flicka? Ja, det är inte så bra. Det var bra du kom, Rasken. Vad vill du? Kom med in. Du ska tala om vad du vill. Jo, det kom en strykare till mig en natt. Jag undrar om du känns igen. Det lär sig vara en av dina pojkar. Är det Axel? Bara. Är han där inne? Han är här inne. Kan jag visa dig? Där är han. Pojken din.